Hejsan, mitt namn är Lars Hjelmberg och jag är en av lärarna på Korrespondensgymnasiet i Torsås. Jag tänkte idag ge en första introduktion på det här med livsåskådningar. Jag kommer sen att gå igenom flera varianter på livsåskådningar. Men nu ger vi en kort, snabb överblick över vad är en livsåskådning och hur påverkar den oss. Vad är en livsåskådning är första frågan. Jo, det man kan säga att livsåskådning, det är det sätt som du betraktar livet på. För att ta andra frågan så i samma veva här så kan jag säga att alla har en livsåskådning. Vem har en livsåskådning? Alla har en livsåskådning. Och din livsåskådning, den kan se ut på olika vis. Du kan ha en religiös livsåskådning, du kan ha en icke-religiös livsåskådning, du kan ha en vetenskaplig syn, du kan ha en syn. Men din livsåskådning, den svarar mot ett antal frågor. Den svarar emot frågan: var kommer jag ifrån? Vad är jag som människa? Vem är jag? Är en ganska central fråga. Man får försöka söka svar på de här frågorna. Det är inte alltid så jättelätt. Och vart är vi på väg? Och de här olika livsåskådningarna ger oss ganska ofta lite olika svar. Både om vart vi är på väg och var vi kommer ifrån. Har man en religiös livsåskådning så kan man vara väldigt, väldigt säker på var man kommer ifrån och vart man är på väg. Har man en vetenskaplig syn så kan man mycket väl vara väldigt, väldigt säker på att man är en biologisk maskin egentligen. Går att ifrågasätta om man ens är självständig som individ eller om du har någon egen vilja, utan du bara fungerar rent biologiskt som en klocka tickar på. Det ena ger det andra. Då kallar man det för en deterministisk syn. Vi släpper just den tanken. Hur påverkar din livsåskådning dig? Ja, det beror ju på vad du har för en livsåskådning. Har du en livsåskådning som säger att allt är rätt och alla har rätt att göra precis vad de vill, så är det ju ett sätt. Har man en väldigt strikt livsåskådning så kan du ju bli påverkad utav den och tycka att Nej, så får man inte göra. Man får inte göra si och man får inte göra så. För att livsåskådningen styr oss ganska så mycket när det gäller det här att uppfatta vad som är rätt och vad som är fel. Det finns ju ett antal exempel på olika livsåskådningar. Om vi nu skulle dela in det här i två huvudgrupper, det har jag nog redan nämnt, så har vi religiösa. De kan man ibland kalla för konfessionella livsåskådningar. De religiösa livsåskådningarna, de har ofta en gud i toppen eller en religiöst system som ger en mening åt allting, som talar om var vi kommer ifrån och vart vi är på väg och att det finns en tanke bakom allt. Du kan också ha en icke-religiös. Och de här, då kan man ju dela in de här sen i olika grupper. Har du en icke-religiös så kan man... Då kanske man är väldigt, väldigt intresserad av den existentialistiska förklaringen på livet. Man kanske är väldigt intresserad av den humanistiska förklaringen på livet. Eller psykodynamiska, eller vad vi nu kan hitta. Eller rent biologiska. Jag kommer att gå igenom några stycken icke-religiösa på andra lektioner. Jag kommer också att gå igenom ett par religiösa. Jag kommer att gå igenom... Det blir nog mest att vi tar västerländska och österländska religioner i en enda klump i den lektionen, tror jag. Så att det blir nog bara en lektion på dem och den blir också ganska kort. Vad är det vi ska känna till om livsåskådningar? Jo, att det påverkar dig på många plan. Din livsåskådning är någonting som har vuxit fram i dig från din barndom egentligen och genom det du har mött i livet. Det du har fått lära dig om rätt och fel och det du har fått lära dig om mode. Det som du värderar som estetiskt vackert och tilltalande. Det är färgat utav din livsåskådning. Jag som inte kanske tycker då att det är så viktigt med det yttre. Jag har kanske inte klippt håret som jag borde gjort innan den här lektionen. Men det spelar ju inte så stor roll. Utan det kanske det gör. Om du har en annan livsåskådning, då kanske det yttre är det allra, allra viktigaste. Därför att livsåskådningen är någonting som sitter centralt inne i oss och som lyser igenom oss och som påverkar precis allt vad vi gör. Det påverkar våra klädval, det påverkar våra attityder till andra människor och det påverkar framförallt vad du uppfattar som rätt och vad du uppfattar som fel. Det påverkar dig inför tanken på döden.
Det är ju något som är gemensamt för alla livsåskådningar då, att de försöker besvara frågan vart vi är på väg på olika vis. En del säger att vi vet inte, men en sak det vet vi. Vi går mot döden vart än vi går. Ja, det är ju jättedystert egentligen. Men har man en livsåskådning där man tror på en ljus himmel efteråt, då kanske inte döden ser lika hotande ut. Ja, å andra sidan så finns det då de som förväntar sig ett helveteslidande efter döden. Då har man den synen och den tanken i sin livsåskådning, så är det ju en fruktansvärd sak att närma sig döden. Så att din livsåskådning kommer att påverka dig ganska mycket i livets slutskede, och den kommer att påverka dig egentligen genom hela livet, från det att du är liten till det du dör. Och det är rätt så kul att vara medveten om det, och att man kan reflektera över vad är det som påverkat mig att tänka som jag tänker, och är det med nödvändighet rätt att tänka som jag tänker? Kanske hon som tycker svärt emot mig egentligen har mer rätt än vad jag har. Jag ska inte prata längre om detta, utan jag tänker gå och stänga av kameran, och jag hoppas att jag inte bara vimsade, men kolla på de andra lektionerna som handlar om de icke-religiösa livsåskådningarna och sammanfattningen om de religiösa livsåskådningarna. Tack ska ni ha!